Mannen som är bekant från nyhetsläckan, författaren journalisten Stan Saanila, gav idag ut sin första bok. Varför just nu en bok? Det finns inte den här boken. Det finns många andra böcker, men inte den här. Du vet, det är som i den här Full Metal Jacket. There are many rifles, but this one is mine. Så det här är samma sak. Det finns många böcker, men den här är min. Berätta lite, vad handlar boken om? Boken handlar om att uttala finska på engelska. Alltså, det börjar egentligen med det att jag stod på Igelkottsvägens metrostation. Och så tänkte jag att när det står Siilitie, att om man skulle vara britt och behöva liksom uttala så skulle det vara Siilitie. Och sen på svenska då, Igelkottsvägen, så skulle det vara Igelkottsvägen. Och lite swag med eagle coat och så här. Så började jag funta att kan jag göra på alla de här metrostationerna. Och så gjorde jag det och tweetade och det där, och folk tyckte att det var cool. Och sen tänkte jag att nu är det ju ändå dumt att dona sånt här att bara gratis kasta ut cool. Att jag försöker det där maximera vinsten på det här. Så jag tog kontakt med förlaget och de sa att du ska absolut göra en bok på det här. Ja. Så till exempel här är nu då alla en lista på press i Finland. Huvudstadsbladet är naturligtvis då Huvudst as bladet. Så där det blir lite så där, vet du, Chaucer. Huvudst as bladet. Vem skulle rövblada det? Så här. Men det är en fånighetsbok, vet du. Jag menar, det har jättesvårt att göra en sån där djupsinnig, vet du, betong möter betong. Mitt hjärta bultar. Stan Saanila, i natt avgörs vem som blir USA:s nästa president. Du har rätt! Är det i natt nu? Det är i natt. USA:s nästa president. Och vem blir det? Ja, vem blir det? Ja, hör du. Ja, ja, det där. Jag ska satsa stenhårt och säga att det blir den där Jill Stein. Vem är det? De grönas.